Har du problem med att roboten går in och sen direkt ut från laddstationen? Eller visar laddstation blockerad? Eller att roboten nollställer sig? Eller inte går ut och klipper överhuvudtaget? Det kan betyda att laddningen ej är optimal. Pröva först att putsa kontakterna på laddstationen och på roboten. Kontakterna kan få en beläggning och då dålig kontakt. Använd en platt skruvmejsel för att demontera laddtornet från laddplattan. Använd en fin fil eller sandpapper och putsa kontakterna på laddtornet. Putsa även bägge kontakterna på roboten. Och detta är enklast med en fil. Kontakterna bör smörjas efter att de har slipats. Använd i detta fallet gärna kopparpasta, men inte för mycket. Placera roboten i laddstationen utan att trycka på startknappen. Låt den ladda i cirka 2 timmar. Du kan kontrollera så batteriet är fulladdat genom att hålla ner menyknappen och välja batteri. Om spänningen är över 20 volt och laddströmmen visar på ungefär 0 så är batteriet fulladdat. Nu kan du trycka på start. När gräset är högt, blött och knivarna på roboten får jobba hårdare så kommer den behöva laddning efter kortare tid på gräsmattan. Vi rekommenderar att ni byter knivar minst 3 gånger per säsong